Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag frågade er om ni ville se en liten Ullareds haul och det ville ni. Jag var på Ullared väldigt nyligen och köpte en hemlands massa grejer. Det är en hel del skönhetsrelaterade grejer, men det är också en hel del annat. Och jag har bara slängt i allting i den här stora påsen och så har jag lite större saker framför mig. Och jag kommer helt enkelt att visa er alltihop. Här är min lille hund, för er som inte sett honom innan. Han kommer säkert göra både ett och annat gästspel. Oavsett, vanligtvis gör jag alltså helt skönhetsrelaterad content här på min YouTube-kanal. Men idag så ska jag visa er allting jag spenderade på GKs. Och jag har några olika kvitton. Det här är ett av dem. Det här är ett till av dem. Och så har jag ett litet till. Och om det är någonting sådär som jag känner att jag vill prata om priset, så kommer jag göra det. Och jag var på Ullared då den 27 juli. Och det var väldigt lite folk faktiskt. Även om det var efter löning, det var en måndag, så var det väldigt lite folk. Folk var duktiga på att distansera sig och det gick allmänt väldigt väldigt bra. Men jag tänker att vi kör igång. Det första jag köpt är lite bindor helt enkelt. Jag är kvinna och har mens, så jag köpte lite nattskydd, för det hade jag ingenting hemma. Sedan köpte jag två stycken. Jag tror jag ska visa de här grejerna som är här framme. Jag börjar här tror jag. Fredrik önskade sig en pizzasten till hans nya grill. Han köpte sig en ny stor fin grill när han fyllde år till sig själv i födelsedagspresent. Och då ville han önska sig en pizzasten. Så det köpte jag åt honom, så den tänker jag att jag lägger här. Jag har gjort ett stort bord framför mig. Sedan har jag också köpt den här busen till min systerdotter. Vi ska hjälpa till att flytta henne och hennes föräldrar och min andra systerdotter nu i veckan som kommer. Och då tänkte vi att vi skulle ha den här som en liten muta. Så det här är alltså en Barbie-docka med mycket så. Den här kostade 279 spänn bara. Svinbra. Så den ska vi muta henne med, tänkte vi. Sedan till mig själv då, så har jag köpt två stycken olika värmeverktyg. Det första är den här. Det här är en Remington Ionic Rollers, oklart. Det här är alltså värmespolar som man lockar håret med. Och jag tänkte att vi kanske kunde göra en video där jag testade de här, för att jag tyckte de såg så himla himla roliga ut. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den kostade, vi ska se. Jag kommer inte riktigt ihåg vad allting kostar såklart. Men det är någonting så här som jag tror att ni kommer att bry er om lite mer. Den kostade 279, kostade den här, och jag hoppas att den här är nice. Och det andra värmeverktyget som jag faktiskt verkligen ville ha är en varmluftsborste. Och jag har tittat på just den här varianten tidigare, så jag är jättetaggad. Även den här kostade 279. Harley ligger och småsover bakom mig. 279, så de är jag astaggade på. Jag har köpt massa strumpor och sånt, det är ingenting jag behöver visa upp, men vi ska byta ut alla våra strumpor, bara göra så med allting och börja om med helt svarta. För jag blir tokig på att behöva sortera strumpor, och Fredrik gör det bara inte, han vägrar. Så det har vi köpt en himlas massa, det kommer komma här. Jag köpte en BH, jag orkade inte riktigt. Jag har typ inte köpt några kläder och sånt. Det var inte, alltså vi åkte dit på eftermiddagen och vi ville inte vara för länge bland folk och sånt ändå. Och just på kläderavdelningen så var det ganska mycket folk, vilket jag förstår. Ja, det enda jag köpte egentligen var det som jag kommer visa då, väldigt lite. Men jag köpte i alla fall en BH, jättefin i alla fall, den kostade bara 139 tror jag. Super super fint. Jag har inte använt den än, men jag har testat den bara så här typ ovanpå kläderna. Det kändes bra i storleken, men vi får se hur den känns sen. Till min andra systerdotter då, som är ett år knappt, så köpte jag ett sånt här block i, alltså blockbitar i trä, som hon ska få sig sitt nya rum nu när hon har flyttat. Och till barnen också, så, eller till Moa, så köpte jag också den här. Det här är My Little Pony Rainbow Dash. Hon älskar ju sånt, så den ska hon få. Jag har köpt massa såna här, det kommer säkert komma löpande här, men det här är pads och jag var lite osäker på vilka som jag skulle köpa. Men det här är i alla fall Gunrys, och det tyckte Bianca då som jag åkte med att de var helt ok. Jag brukar köra tops variant, men de här kostade halva priset utav dem, så jag köpte såna. Jag har också köpt, alltså det kommer komma väldigt mycket, alltså allt är bara islängt här i. Men det här är en regnjacka till Harley, men den är alldeles för stor i såhär softshell material som är enkelt att bara lägga runt honom då. Men den var alldeles för stor, så den får jag ge bort. Bianca ska precis få hem en ny
Bianca är min kollega som jag åkte med. Hon ska precis få hem en ny valp och det kommer bli en större hund än Harley. Så att, den ska jag ge till dem. Det var synd, den var inte alls dyr. Men jag tror alltid att Harley är större än vad han är. För att han har ganska lång kropp, ni ser ju det kanske. Eller jag vet inte, men han har ganska lång kropp. Men han är ju så himla smal liksom. Så svårt då. Till Harley köpte jag också ett... Åh, förlåt, jag har inte ens tänkt av ljudet min dator. Men jag köpte också ett nytt koppel som vi behöver. För att våra är så himla slitna. Så jag ska slänga alla vi har påbörjade då. Och så ska jag köra det här. Det här är ganska platt och ganska stabilt. Det köpte jag också. Jag vet inte riktigt vad det kostade. Men under 100 lappen om jag inte missminner mig. Hundsaker är ju väldigt, väldigt billigt på Ullared. Så det köpte jag. Vi ska se vad jag kan se. Hundtäcket kostade 79,90 bara. Och kopplet kostade bara 59,95. Så 60 spänn. Sen köpte jag svin många såna här påsar. Det här är från Vita Kraft. Det här är deras Treaties Bits. Det här är Harleys absolut favoritgodis. Och den finns i flera olika smaker. Men han gillar kycklingen och leversmaken mest. Så de har jag köpt jättemånga. Och de här är mjuka så de är perfekta att trycka in typ i... vad heter det, vad ska man säga? I leksaker och sånt så han kan ligga och slicka ur då. Åh, han ligger i stoven nu. Till grillningen köpte jag också lite sånt här. Ibland vill man ju bara... hålla ihop saker på grillen och jag har tyckt att det är ganska osmidigt. Speciellt när man förbereder saker och ska få plats i kylen och sånt. Det är bara såna här långa stålspett. Så jag köpte några såna här i trä till grillen. Jag har köpt lite hårfärg, det kommer också komma i omgångar. Det här är ju den svarta färgen som jag alltid använder till mina svarta delar. Ni ser ju mitt blåa underhår lite, jag ska göra klart det imorgon. Så om några videor så kommer ni att se mitt färdiga resultat. Ni kommer... När den här videon kommer upp så kanske mitt hår redan är färdigt. Det kanske redan finns någonting på Instagram. Då är det bara att kika där. Men det här är i alla fall det som jag hade till svarta och har gjort i flera år. Ända sedan de ändrade förpackning eller ändrade formulan på Moods färger så tycker jag att det här är den bästa svarta. Och det är 590. Den här kostar bara 59 tror jag det var på Ullared. Och jag brukar köpa dem på normal för kanske 100. Eller någonting sånt, lite oklart. Mer strumpor. Någonting som jag alltid köper när jag är på... Ullared och som jag visste att jag ville ha. Jag ska bara ta fram alla så kan vi prata om dem med plump. Det är leggings. Jag älskar, enda som de bytte till de här, det här märket eller man ska säga Basic You, jag tror att det här är Ullareds egna liksom. Men enda som de gjorde det har jag, brukar jag alltid beställa de här folk. Jag har köpt både den här då, de långa svarta som jag använder året runt. Och ett sånt jag har på mig idag också under min kjol, ni ser inte det, men det här är alltså såna här korta då, cykelbyxor. Och jag köpte 4 utav varje, de är skitbra. Cykelbyxorna kanske kostar 39 tror jag, och leggingsen 49. Och det är fantastisk kvalitet på dem, så det kan jag verkligen rekommendera. Sen köpte jag lite trosor och det är bara basic ass, jag behöver inte visa vilka trosor jag köpte känner jag, det kändes lite väl privat. Men det är bara... Jag köpte bara basic svarta tanttrosor liksom. Sedan köpte jag lite tvättkapslar. Jag gillar att använda tvättkapslar när vi tvättar för att jag är så himla dålig på att dosera tvättmedel. Jag tar alltid för mycket för att jag tycker så här, det är inte tillräckligt tjup. Så jag gillar de här. Eller jag har inte använt den här innan för den här var en nyhet. De här är oparfumerade. Jag gillar inte parfym på grejer så. Jag har väldigt lätt för eksem på kroppen och så. Om ni har hängt med ett tag så vet ni det. Så... ja, de köpte jag. Men Vias brukar jag använda, men inte just de oparfumerade. Så ska vi se här vad jag ska ställa allting framför mig. Godis igen, hundgodis. Jag tror jag köpte 8 så det borde komma. Oj nej, här öppnade en färgkartong sig. Här var i alla fall en till då färg. Och en till, jag tror att jag köpte 3 eller 4. Det kommer räcka året ut gott och väl. Sen då eftersom jag håller på med mitt blåa. Så köpte jag 2 stycken blonderingar. Det här är Depends blondering. Den här görs inte längre tror jag. Jag tror inte Depend gör de här längre. Men det här är ju tydligen en av marknadens bästa. Och när jag såg de här, för jag letade efter ett annat märke som Elina som fixade mitt hår då rekommenderade. Men sen kom jag ihåg att alla sagt att de här är så vansinnigt, vansinnigt bra. Så jag köpte dem istället. Hoppas att Elina blir nöjd. Och jag färgar ju som sagt bara mitt underhår då med det. Den här köpte jag och det här tänkte jag att vi kanske skulle göra en video på, eller i alla fall typ en live kanske. Det här är Sugaring, det här är alltså ett, vad ska man säga, det här är ett vaxset helt enkelt. Oj. Spatel, så
såna här strips som man då drar av allting med. Och så kommer det då en sugaring, jag ska se här om vi kan, ja den är såklart plomberad, men det är alltså helt enkelt sockervax här i som man kan vaxa benen med. Och jag har då aldrig vaxat benen, men jag tänkte att det kunde vara en rolig grej för oss att göra. Så vill ni se det, oavsett vad ni ser i den här videon, om det är någonting ni vill se en video på, så måste ni säga till. Sedan köpte jag till Fredriken massa baströjor, två vita, eller två svarta storpack och ett vitt. Fredrik har de här, tänker jag, när han jobbar och så. För att Fredrik är ju sjöman, för er som inte vet det, och Fredrik är min fästman alltså. Och han behöver alltid bas-t-shirtar som inte har tryck och sånt på sig. Så det köpte jag 15 stycken då, sammanlagt till honom. Mer strumpor. Åh, jag köpte en väska, det var väldigt spontant, men den kostade bara 119 kronor. Det här är alltså en magväska i faux leather. Och den är ganska stor. Så man får plats ganska mycket, åh den hade blommor i sig, jag tittade inte på insidan tror jag. Men den är ganska stor i alla fall, så att man får plats med lite grejer. Så den är jag skittaggad på verkligen. Vad säger du Holly? Åh, vad hittar du för gott? Åh, ser du hundgodiset? Ja, ja. Strumpor, fler. Mässing, men du kan inte sitta i den. Nej, nej. Absolut inte. Sedan köpte jag några såna här paket, det kommer säkert fler, med avsminkningsservetter. De här är såna här jättebilligaste, jag tog billigaste möjliga, 5, 6, 7, 8 kronor kanske. För att när jag har smink och sånt, när jag livear etc. och inte kan gå och tvätta av händerna, så kan jag dra av det sminket och det som ligger på mina händer. Så det kommer nog några till, men det köpte jag en drös. Jag köpte en enda tröja och jag tyckte den här var så gullig. Det här är ett linne i lite sammet och så är det lite spetsa framme. Jag tyckte den var jättegullig och ganska så här flowy, så man kan stoppa in i en kjol och så. Så det var typ det enda då, förutom underkläder och sånt som jag köpte i klädväg, och det var bara att jag gick förbi den och bara fin. Till min pappa köpte jag ett skärp. Papsen ska ha det, det ska jag lägga någon annanstans. Här kommer massa fler då tops, eller såna här cotton pads. Då kommer jag inte behöva köpa det, jag använder väldigt lite såna. Så då kommer jag inte behöva köpa det på väldigt, väldigt, väldigt länge. Hundgodis. Misströsta inte, det kommer komma smink och sånt här i. Jag köpte också ett grillgaller. Det här är alltså ett sånt här som håller in, alltså man kan ha hamburgare och grönsaker och sånt, som är liksom svårt att lägga på grillen för att det bara ramlar ner emellan. Så den här håller fast då. En sån hade Fredrik önskat sig, eller han hade pratat om den när han var hemma sist. Så en sån köpte jag. Sen har jag köpt lite sheet mask, så lite sånt, nu ska vi se. Först köpte jag en nourishing hand mask. Det är alltså en sheet mask fast för händerna. Mina händer och mina naglar, allting är katastrof nu i coronatider. Ända sen jag började jobba igen och sprita mig 60 gånger om dagen liksom. Varje gång jag haft en kund, varje gång jag har rört någon, alltså du vet så. Och tvättar händerna ännu mer typ, så är mina händer katastrof. Så jag köpte en sån. Sedan köpte jag en sån här exfoliating footpack. Jag gjorde en sån i våras, men det är dags nu där sommaren är över lite grann. Sedan köpte jag en nourishing footmask som är mer återfuktande. Den här tänkte jag lägga i helgen faktiskt. Så det här är alltså en nourishing footmask. Alla de här kostade mellan 30 och 60 tror jag. Sedan köpte jag två stycken facial sheet masks av den enda anledningen att de var så gulliga. Det är alltså en tiger och en fox. Jag tyckte de var så himla söta. Men det är från Sense Beauty. Och det här är inga mirakelmasker tror jag. Men de var väldigt, väldigt, väldigt billiga. Och det ser inte ut att vara något massa dåligt i dem. Det är typ så här, du vet, glycerin och vatten liksom. Det är inte så mycket mer. Men det ger lite gött fukt tänkte jag. Och så tänkte jag att det kunde vara lite gulligt och sött så. Ska vi se. Jag köpte lite såna här ziplockpåsar. Det är också en grej som vi försöker att inte använda så himla mycket, alltså plastpåsar och så. Men såna här förslutningsbara är jättebra när vi ska, du vet, allt från marinera kött till när jag ska med till jobbet och sådär. Så att de här är jättesmidiga, plus att de är extra kraftiga. Så att jag är, alltså så att man med gott, alltså så att det är enkelt att tvätta ur dem, så att man använder dem flera gånger. För det är ju absolut inte så bra mot miljön att inte använda dem flera gånger liksom. Jag köpte också lite tandborstar, såna här mini
tandborstar var billigaste sorten. För att vi rätt ofta, speciellt nu när vi har flyttat ifrån de flesta av våra vänner och familj och så, så kommer folk och bara, jag har glömt tandborsten. Då gillar jag att ha några sådana här superbilliga hemma som de bara kan ha en helg eller du vet så. Så jag köpte en drös såna, det kommer säkerligen fler här i. Jag dricker inte så mycket Celsius och sånt. Jag dricker bara Celsius egentligen. Jag gillar inte Nocco och sånt. Och de var inte jättebilliga, men jag köpte några stycken som jag ska ställa på jobbet. Jag köpte passionsfrukt, lime och hallon acai. Fredrik dricker lite ibland, jag dricker lite ibland. Och det är bara gött när man inte kan dricka kaffe eller så alltid. Lite rengöringsmedel köpte jag. De här är mina absoluta favoriter. Det här är Wim Power Spray. En av mina närmaste vänner under hela gymnasietiden och universitetstiden är Julia. Och Julia, hennes mamma äger en frisörsalong. Och hon har alltid svärt vid det här. Och jag och Julia bott ihop vid ett tillfälle innan jag och Fredrik flyttade ihop. Nej men Harley. Och de svär vid de här. Så de här har jag liksom alltid lärt mig att älska. Men de finns inte på så många ställen. Jag kanske inte letar tillräckligt, men de här är jag bäst. Jag köpte två sådana. Sedan så köpte jag, vad har jag här då? Nu börjar skönheten komma här lite. Först och främst så köpte jag två stycken såna här. Alltså det står frisörklämma, men jag har aldrig sett en frisör använda såna här. Men de är i metall. Jag tänker så det är gött nu att sektionera håret och så. När jag håller på att fixa håret så mycket. Hallå? Vill du ha presenter? Du har redan fått så mycket gubben. Men sådana här då när man sektionerar håret och fixade och stylade så, så köpte jag några sådana. Och jag tycker att de här i plast oftast går av så lätt. Så jag har ganska mycket hår också, jag håller inte uppe så bra. Men du behöver inte hoppa i påsen. Så sådana köpte jag två pack. Och det är 12,5 cm klämmor. Så vi får se vad det blir utav det. Sedan är det lite mer såna här Celsiusas. Kan du sluta sitta på min axel, älskling? Sen köpte jag de här, tänkte att vi skulle testa i någon typ av video. Jag kommer till sminket här och då kommer ni få önska lite hur ni vill att jag ska göra. Men det här är i alla fall ett 5-piece makeup sponge set. Och när jag kände lite så här och tittade på det så kändes det ganska bra. Det fanns inga testers, men väldigt, väldigt billigt var det här i alla fall. Om ni vill så kan jag titta, det här tänkte jag. Den här kostade 34,95. Så 35 spänn, så jag hoppas att den här är bra. Speciellt om den är bra nog, då det där är så värt att ha i mitt makeupartistkit och så. Och så vet jag att ni säkerligen kommer önska det. Så, ja. Tandkräm, det här har varit en av mina favoriter i skitmånga år. Jag tycker om de här är skitbra. Från Ullared. Och sedan, alltså det är från deras egna liksom, Gekos. Och sen så är det plackers, såna här som man kör i mellan tänderna. De köpte jag också. Jag köpte en nagelklippare, eller så här, en tång. Svinbra. Fredrik fick med sig vår senaste hem, eller den som vi har haft här hemma, till båten sist. Så vi behövde en ny sån. Sedan har jag köpt en massa såna här paket med hårnålar. Det går ju åt, jag förstår inte vad de här små jävlarna tar vägen alltså. Jag tycker att jag försöker att lägga alla hårnålar på ett bra ställe och lite förbannat så är alla borta efter en vecka. Så jag köpte några såna här, de kostade 5 styck tror jag. Förut brukade de ha som i små plastburkar, typ ett 100-pack eller någonting. De sålde de inte längre, det har de alltid gjort, ända sedan jag var liten. Men det här var enda sorten som fanns. Kan det ha varit så i corona eller någonting, att de inte har gjorts nu, eller de är fasta någonstans i någon fraktgrej eller någonting. För mycket av de här grejerna görs ju i Kina och sådär. Så ja, de här i alla fall köpte jag en hel hög av. Och det var fan på tiden, jag har skramlat med 10 samma liksom. Jag köpte en ölkorvsförpackning till Fredrik som jag tänkte han kunde snacka på. En USB-kabel till min telefon som jag tänkte lägga på mitt jobb. Jag har köpt en deo, det här är Dove's Invisible Dry. Jag har testat väldigt mycket deos, jag har väldigt svårt för deos, jag får väldigt ont väldigt lätt och så. Och nu sist när jag pratade med min hudläkare så sa hon att försök att testa såna här som är mer i krämstick, för oftast så är det inte lika hög alkoholhalt och det i såna här. Och då får man i regel kanske inte lika ont, så jag ska testa den här i alla fall. Invisible Dry från Dove, vi får se. Jag är ju nästan aldrig nöjd med en deo, så är det. Sedan har jag köpt smink på eran
Här är lite fler hårnålar. På eran önskemål, både under tiden jag var där, jag fick gå tillbaka till sminkhörnan 17 gånger för att ni skulle bli nöjda. För varje gång jag kände mig klar, bara okej, nu går vi ifrån sminket, så skrev någon mer: du måste testa den här. Och det är framförallt som jag började med, som ni hade skrivit redan innan jag sa att jag skulle dit. Det var, nu ska vi se, jag ska få upp allihopa bara. Nej, det var Claude, nu ska vi se. Det var från det här märket i alla fall. Där plockade jag i stort sett allting förutom kajalpennor som jag typ inte använder. Det här är från märket Miss Beauty. Och jag tänkte inte prata så jättemycket om det i den här videon, utan jag tänkte att ni skulle få skriva här nere om ni vill se mig göra ett fullt ansikte. Jag kan säga snabbt vad jag köpte i alla fall. Jag köpte en primer, en 2 foundations. Det ska finnas en till färg. Jag vill inte ha, där var den. Deras Flawless Matte Foundation köpte jag i 2 färger. Concealer. Nu ska vi se här hur man kan lägga det. En ögonskugga, det fanns flera varianter men jag köpte bara en. Puder, 2 stycken bronzers, en skimrig och en matt, en eyeliner och ett lipgloss. Det kan ha varit någonting mer i den. Jo, här var en till också, en eyebrow pencil. Men det fanns inte så mycket testrar och jag var inte sugen på att testa eller att swatcha saker och sånt. Du vet, corona, du vet, det är så mycket folk där inne. Jag rörde ingenting som hette testrar, även om det fanns tester på en del saker. Har du nyfiken eller? Något ska du vara med, mamma? Får jag bud? Kan du vara med? Något ska du sitta och knöt? Okej, när du vill i påsen. Så det köpte jag i alla fall. Så vill ni se en sån video så gör jag jättegärna det. Men vill ni inte det så skippar jag det. Då får, eller så. Jag gör det bara om ni vill se det liksom. Nu ska vi se. De grejerna lägger här bredvid mig. Sedan då så fick jag gå tillbaka några gånger. För ni bara, men snälla, gör ett fullt ansikte med Claudia också. För jag skrev ju då på min story, nej Holly, du får inte gå i där, att jag var där. Och jag har testat en del från Claudia tidigare, för jag har ju varit på Ullared många gånger i mitt liv. Och de har inte släppt så jättemycket nytt. Men det här känner jag i alla fall inte igen. Jag köpte i alla fall deras foundation, deras concealer, jag köpte ett blush, bronzer, puder och highlighter. Så där skulle jag kunna göra ett full face förutom ögonen då, så ett bastest. Om ni är sugna på det. Anledningen till att jag inte köpte några ögonskuggor heller från Claudia var att det finns bara som singelögonskuggor. Och då kommer jag, oavsett hur bra de är, aldrig att använda dem. För att jag gillar inte att använda singelskuggor. Så, helt enkelt, Claudia finns där också. Så det kan bli 2 olika sminkvideor om ni vill det. Om ni bara vill ha en så skriv det, så kan jag välja ut de roligaste grejerna eller så. Sedan köpte jag Mr. Muscle WC rent och här stod jag och min vän då Bianca och diskuterade jättelänge om gran verkligen luktar gott i toan. Och vi bestämde oss för att jag hade rätt. Jag bestämde mig för att jag tyckte att det är fräscht. Jag tycker inte om jättemycket citrusdoft. Så den här fick vi ta. Perfekt, för jag tog slut med dagen innan vi åkte. Jag köpte en stor diskmedel, vi har ju ingen diskmaskin och jag tvättar alla mina penslar och sånt på de här om jag behöver hela mitt kit och sånt emellanåt. Så hunden också kanske, ska vi tvätta dig med den? Nej, vad ska jag, men det här går ju definitivt alltid åt liksom, lite yes. Nu börjar vi se botten i den här ni. Sedan köpte jag ett hårspray och det här är Schwarzkopf Got To Be Glued. Och för er som inte vet det, jag tror jag skulle försöka kunna nå den. Så använder jag till mina bryn numera varje dag gelén i den här serien. Jag skulle köpa en till tänkte jag. Men Holly, snälla, du får inte vara i påsen. Hör ni? Sur. Och den fanns inte. Gelén fanns inte. Men jag köpte i alla fall hårspray för att jag tänker att det kan väl vara gött. Det är alltid bra med hårspray. Sedan köpte jag påfyllningar till våra disksvamp. Jag köpte muffinsformar och bullformar. Jag ska göra pizzabullar, jag visste inte om jag ville ha de höga eller de breda. Så jag köpte en av varje. En till sån här hårspännen. Jag köpte också ett glidmedel. Och det här ska jag ha i håret faktiskt. Man kan använda det till det som det är intent. Men Harley, nu låser jag Harley i påsen. Kolla här, han ligger här nu. Ja, ja, du kan få bo där. Nej, men jag ska ha det i håret faktiskt. Jag fick ett väldigt bra tips om det för att behålla färgen då, som jag har färgglatt under nu då. Så det ska jag testa. Det kanske jag kommer prata om någonting sen. Och sista i den här påsen, det känns inte som att det är det sista, men det är det sista som jag kommer visa nu. Det är sån här från Plackers då, som är referens som man ska stoppa mellan tänderna. Det är typ som en hybrid mellan tandtråd eller vad man ska säga, som kommer åt emellan då.
Jag har haft väldigt mycket problem med mina tänder. Så jag är väldigt mån om att de ska må bra. Och det var allting. Jag hoppas att... ser ni Harley? Här ligger han. Jag hoppas att ni tyckte att den här haulen var rolig. Jag tyckte att det var jättekul att vara på Ullared. Och ni har tjatat så mycket så det är klart att vi ska göra en haul liksom. Men vill ni se några specifika videor så lova mig att ni lämnar en liten kommentar med det. Om du är ny här, glöm inte bort att prenumerera. Tack så mycket för att ni är här och tittar som sagt. Och så syns vi igen i min nästa video.